Hej, mitt namn är Josefin och jag är 18 år och bor i Uppsala. Jag jobbar med YouTube, jag bloggar, håller på med Instagram bland annat. Idag är det min lucka och jag tänkte prata om hur det är att ha lågt självförtroende. För det är någonting jag själv har upplevt genom hela mina tonår. Att ha ett bra självförtroende är kanske en självklarhet för många andra. Många tänker oss inom den här sociala mediebranschen att det är klart man har bra självförtroende när man är där. Men så är det inte. Och så har det aldrig varit för mig. Jag får väldigt ofta kommentarer från både vänner och folk på internet att det är väl klart du har bra självförtroende. Du som är så fin och du som är så himla snäll och en bra personlighet. Men de där kommentarerna räcker inte riktigt för mig för att få det här självförtroendet som jag egentligen vill ha. Jag skulle väl säga att det här med mitt dåliga självförtroende började redan i tonåren, ungefär sexan skulle jag kunna tänka mig. Det hela började med att jag fick tandställning som förändrade mitt liv väldigt mycket. Det kanske låter jättekonstigt för många andra. Men det påverkade mig väldigt negativt. Och inte att det gjorde ont, absolut inte, för det hade jag inga problem med alls. Utan det var utseendet helt enkelt. Jag förvandlades till att vara en ganska självsäker tjej som helt plötsligt blev väldigt osäker på mig själv. Jag hade svårt att kolla folk i ögonen. Jag höll för munnen så fort jag skulle skratta. Jag blev väldigt blyg helt enkelt på grund av den här tandställningen. Och när jag började årskurs 7 var mitt självförtroende i botten. Verkligen i botten. Jag hade då tandställning och väldigt mycket finnar i mitt ansikte som gjorde att min personlighet förändrades totalt. Liksom. Som sagt, jag hade svårt att kolla folk i ögonen. Jag ville inte att folk skulle kolla på mitt ansikte och se mina finnar. Jag ville inte att folk skulle se min tandställning. Och så fort någon frågade, åh, har du tandställning? Så blev jag genast så här jätteblyg och ville inte alls prata om det. Och samma sak där med finnar och ha bra hy. Jag jämförde mig väldigt, väldigt mycket bland alla andra mina kompisar. Jag tyckte att jag var den enda som hade dålig hy. Jag tyckte alla runt omkring mig såg jättebra ut och strålade. Medan jag gick där och inte alls såg ut som dem. Och det här med att jämföra sig med andra har jag gjort genom hela mina tonår. Det spelar ingen roll om det handlar om insidan eller utsidan. Men självklart mest utsidan. Jag började även blogga ännu mer i sjuan, vilket gjorde att jag kom in i den här sociala mediebranschen. Där handlar väldigt mycket om utseende, om hur man ska se ut, ideal, skönhetsideal, hit och dit. Och det här har påverkat mig jättemycket. I och med att man strävar efter att se ut som andra och aldrig vara nöjd med sig själv så resulterar det i att man helt enkelt aldrig blir nöjd med sig själv eftersom man alltid hela tiden strävar efter något annat. När jag sedan tog ut min tandställning och finnarna började minska så hittar man nästa komplex. Och så där fortsätter det en ond cirkel och pågår än idag. Och någonting jag aldrig kommer glömma som hela tiden finns inom mig. Liksom, det var en kommentar som jag fick när jag var tonåring. Vad konstigt du ser ut utan smink, Josefin. Och det där fastnade i mig och sitter kvar än idag. Även om det är så pass länge sedan så sitter det kvar. Och tänker hela tiden så fort jag tar bort mitt smink att jag inte alls känner mig fin och så som jag har när jag har smink. Och varför jag just tar upp det här ämnet är för att det är så himla många, speciellt tjejer som har lågt självförtroende i och med den här världen vi lever i. Hur man ska se ut och hur man ska vara och så vidare. Men det finns hjälp att få och jag tycker det är absolut värt att ta den chansen. Det finns gratis hjälp, det finns på skolor, kuratorer, ungdomsmottagningar. Det finns verkligen jättemycket hjälp att få. Och man kanske tänker, det kommer inte hjälpa mig. Men jag tror ändå att det kan hjälpa dig som person väldigt, väldigt mycket. Eftersom det har hjälpt mig. Jag har kommit en bra bit på vägen. Jag är absolut långt kvar. Och en dag vill jag kunna stå där och se mig själv i spegeln och bara känna, gud vad stolt jag är över mig själv och inte skämmas. Hej, jag heter Lin och jag jobbar som general manager på Vulpine TV.